Entropi från ett makroskopiskt perspektiv från värmemaskiner. Så vi börjar med termodynamikens första huvudsats. Energins bevarande i den här formen. Att vi har en ändring i systemets energi. Ges av att det kommer in värme och får ut arbete. Vi ser det i den här lilla bilden. här. Så Vi tar det här som utgångspunkt. Då kan vi säga, med hela vårt värmemaskinstänkande, att vi har en reservoar, temperatur TR det en värme Delta QR för Reservoar till en reversibel cyklisk värmemaskin. Den ger ut ett reversibelt arbete Delta V. Den är också av Delta Q till någon sänka. Men vår sänka är nu vårt system. Systemet ger då ut ett systemarbete och det totala arbetet ut är det kombinerade arbetet Combined Delta Vc. Så flyttar vi bara om här, så vi tar delta v dit och flyttar de dit. Så har vi att delta Vc är lika med delta QR, det som var här uppe, minus dec. Ändringen i det kombinerade systemets energi. Använder vi nu den termodynamiska temperaturskalan, att förhållandet mellan värme och temperatur är samma för hög och låg, så får vi den här formen med vår notation här, att det här kallade vi r och där kallade vi ingenting alls. Då kan vi stoppa in det här, så får vi den här formen av energins bevarande. Och nu kan vi vara lite kluriga. Det här är en differential, det är alltså en liten arbetsöverföring. Nu kan vi integrera den runt en cyklisk väg i ett processdiagram. Och Då ser vi att då försvinner den här biten därför att integralen runt en sluten bana av den här, DEC, är noll. Det är det som vägoberoende betyder. Därför har vi skrivit ett rakt D här och deltan på de här. Det enklaste exemplet på det är om du tar volym. Vi säger att volymen på x-axeln är expansion konstant volym, kompression och konstant volym. Då kommer vi tillbaka till samma volym vi började med. Om du har en cylinder som först pumpar ut och sen pumpar in och går runt så är det tillbaka till samma volym. Det betyder att vi kan använda det här för att säga någonting om det möjliga arbetet vi kan få ut. Till exempel, Kelvin Plancks formulering av TD2 säger att vi inte kan få ut något positivt arbete av det kombinerade systemet. så det betyder att den här integralen runt en sluten kurva i ett processväg ger inte ett positivt värde. Om allting är reversibelt så sa också de här satserna vi pratade om förut att i så fall är det alltid noll och då har vi en ny tillståndsfunktion. För det här integrerar runt vägen till noll, det vill säga att kombinationen delta Q genom t är tydligen vägoberoende. Och Det är det här det entropi S. Från ett makroskopiskt perspektiv så intresserade Rudolf Clausius entropi på det här sättet. Så Entropiändringen är Ds och totalentropin är integralen av ändringen. Det är ofta väldigt svårt att utföra den här integralen när den är på det här sättet. Det finns bara ett fall då det är lätt att göra. Det är om vi har t konstant. För då kan vi flytta ut ett inom t och då blir det här integralen av delta q. Och Hur ni än skulle göra det här så måste det här betyda att det här är den totala värmeöverföringen. Så bara för en isoterm process så är det helt enkelt q genom t. Och Här behövs det verkligen ett exempel. Så om du kollar på exempel i boken där man pratar om hur mycket entropi har man för en viss värmeöverföring genom en viss temperatur. så får lite mer känsla för det här med entropi på en gång. Det här är alltså hjul per kelvin. Så Det var för reversibel process men vi har alltid det här. Så även om vi har en irreversibel bit, det kan till exempel vara om vi har friktion. Då, genom, då behöver vi inte ens gå igenom ett jämviktstillstånd därför gör man ibland en sån här sträckad kurva. Det kan alltså vara en massa icke-jämviktstillstånd här på vägen eller i alla fall på något sätt så är processen inte reversibel den här biten. Jag har inte betecknat tydligt här vad som är reversibelt är inte utan man ser i figuren att när jag kör från 1 till 2, den första biten, då är det reversibelt. och När jag kör från 2 till 1, den andra biten, då är det reversibelt. Det här kan vi alltså kalla entropiändringen. Om vi definierar Delta S som S2 minus S1 så är det här minus Delta S per definition. Vi gjorde definitionen så här för att nu kan vi flytta över Delta S till högerledet och då får vi att Delta S är större än eller lika med det här värdet. Så för ett isolerat system så är den totala entropiändringen alltid större eller lika med noll. Totalt betyder ju systemet plus omgivningen. Med andra ord, så om vi har ett isolerat system där vi inte har någon omgivning, då kan entropin aldrig minska. Och Från det här kan vi också bevisa att arbetet WACT för för en riktig process, en verklig process, är mindre lika med arbetet för en reversibel process. Och I den här bemärkelsen så är det reversibel, som jag sa tidigare när vi pratade om kärnå är en optimal process. Och det ser man här, att vi får ut mest verkligt arbete om processen skulle vara så nära en reversibel process som möjligt. Isolerat skulle man också kunna tillfälligt betrakta som att en omgivning plus ett system är tillsammans isolerat från resten av universum. Eftersom det här är ett isolerat system, så om vi till exempel kyler det här systemet så går entropin ner. Tänk inte entropi kan aldrig minska. Entropi kan absolut minska, bara du kompenserar med någonting som ökar. Minst så mycket eller mer. Det är alltså termonymikens andra huvudsats. Och om det här är minus 2 så måste omgivningen ändra minst plus 2 och är det någon irreversibilitet eller så så blir det mer än plus 2, exempel plus 3. Totala entropin då, ändringen är plus. Så det här är slags mått på hur irreversibel en process är, är, hur mycket entropi som genereras eller produceras. Så vi producerar entropi vid friktion, vid alla former av irreversibiliteter så produceras entropi. Och Det gör att systemet kommer inte att gå tillbaka till sitt ursprungstillstånd. Det här kan man förtjänstfullt markera in i ett TS-diagram. Så om vi transformerar X-axeln i ett TV-diagram till entropi S, och det jag har en annan video om det, så kan man säga att i ett TS-diagram så ser en isobar ut ungefär som den gjorde förut i ett TV-diagram. Mättnadskurvan ser ut lite grann som vanligt, åtminstone om man har logaritmisk skala när man hade volym. Men isentroper är det nu väldigt enkla per definition. Eftersom entropi är på den här axeln så måste en isentrop vara en vertikal linje bara. Så det här något mer abstrakta diagrammet är väldigt praktiskt om man ska prata om isentropa processer. Så ta exempel 7.5 för att det inte ska bli för abstrakt. Du har en viss temperatur först i tillstånd 1 och du har ett visst tryck. Så du väljer en isobar för det trycket du är på och så hittar du rätt temperatur här. Nu har du angett två egenskaper, tryck och temperatur. Du är inte här inne, då hade du behövt ånghalt också. Men nu specifierar det tillståndet fullständigt, så vi är punkt 1. Kommer ihåg att 1 bar är 100 kilopascal när man ska läsa av de här linjerna. här. Och Det här är en isentalp, bara markera ut den. Det är alltså konstant entalpi ut efter den här. Och Det kommer att hjälpa oss att säga vad är arbetet i en process som innehar flödesenergi också. Då ska man ta entalpiskillnaden mellan tillstånd 1 och tillstånd 2. Så Det fantastiska nu med det här diagrammet TS är att en isentrop är bara rakt ner. Så har vi en ideal process som går rakt ner från 1. Så det är bara att titta rakt ner tills du hittar den isobar som är det tryck du har i tillstånd 2. Så Du drar en linje rakt ner och hittar din isobar vid det tryck du är intresserad av. Och Då vet du plötsligt vilken temperatur det är vi. Och Du kan också läsa av direkt om det står markerat i diagrammet vad är entalpin Så kan du följa den isentalpen och läsa av. brukar stå längst ut till höger. Och Skillnaden mellan de här två entalpinerna är då arbetet. Så Man ser väldigt direkt i ett TS-diagram vad arbetet är från att läsa av på det här sättet. Man ser också väldigt tydligt att om du tar en Carnot-cykel. så vi kör isoterm, isentrop, isoterm, i Centrop, alltså adiabatiskt, då blir det en snygg låda. Så I ts TS-diagram är en är en fyrkant. Istället för en lite sned figur som det var förut i pv diagrammet Nettoarbetet är ju då arean hos den här lilla lådan. En riktig process kommer inte att vara så här perfekt utan det kommer att vara lite sned. Då kommer arbetet att bli mindre än den här optimala Carnotprocessen. processen Ett lite mer avancerat sätt att illustrera det här HS-diagrammet. Vi har kvar entropi här. men Nu sätter vi entalpi på y-axeln istället för temperatur. Då blir arbete vertikalt avstånd istället för area. Därför att skillnaden i entalpi för det flödande arbetsmedium är ju arbetet. Så för att ta ett exempel, om vi följer en isentrop här så är det bara höjdskillnaden i det här diagrammet, det så kallade molediagrammet från en tysk. Då är det bara att läsa av arbetet som höjdskillnaden i det här HS-diagrammet. Så titta gärna på det diagrammet i boken. I central konstant entropi betyder inga irreversibiliteter. En optimal process som vi vill sträva efter så mycket som är rimligt. Det är klart, ibland kan det vara väldigt dyrt att få processen mer reversibel, så ibland kanske man inte vill optimera mer. Läs lite mer om det här. Så Då tar vi HS-diagrammet. Vi tar en turbin. Vi har ett intillstånd med viss entalpi och viss tryck. Om du har en tabell så kan du slå upp, om inte annat, om du har trycket och temperaturen till exempel, så kan du slå upp vad entalpin är. Så då kan vi pricka in det här. Det här är ett. Uttrycket vet vi att det kommer ut från turbinen gas med sånt här tryck. Så vi vet arbetet. Hade processen varit helt isentrop, inga irreversibiliteter, ingen friktion, ingenting. Så kommer vi spikrakt ner här eftersom det är S på X-axeln. Då får vi entalpin 2S för isentrop. Och Så får vi det här arbetet som är skillnaden. Men i en riktig process så går vi inte spikrakt ner utan vi producerar någon entropi. Entropin ökar och därför kommer vi till den verkliga punkten 2A för ”actual”, egentlig eller verklig. Den ideala processen producerar mer arbete ut, lilla w är ju arbete per kilo. Den verkliga processen producerar lite mindre arbete för att vi åkte snett här och den här kurvan går uppåt. Så tänk på det att entropin ökar betyder verkligen konkret i ett sånt här HS-diagram att du rör dig åt höger. Och därför så tappar du den här den höjdledsskillnaden som är hur mycket arbete du får ut. Det är därför som isentrop e är perfekt för den håller sig precis rak här och Den åker inte sidled någonting här och förlorar. Den termiska verkningsgraden hos turbinen är H1 minus h 2 Det är det som man får ut i verkligheten genom det man i princip skulle kunna ha fått ut. Önskvärt är mycket arbete ut från en turbin. Och den isentropa arbetet är max som vi sa tidigare. I en kompressor så är det lite tvärtom. Det är samma tanke. Men här måste vi stoppa in arbete så att så lite som arbete som möjligt är det bästa. Termiska verkningsgraden är alltid definierad som det du får genom det du betalar för. så att säga. Ju mindre arbete du måste stoppa in i en kompressor desto bättre. Därför ser de här definitionerna eh, ser tvärtom ut. Isentrop är inte alltid bäst. Jag har sagt att ja, det är optimalt och så, men optimalt i den bemärkelsen att det ger mest arbete. Tillåter vi att ändra sluttillstånd så är det inte alls självklart att det är bäst. Betyder det billigare, kanske snabbare, miljövänligare? Ett konkret exempel på det är kompression med kylning för att minska vdp arbetet en, en konstant entropiprocess råkar vara sämst i det här sammanhanget. Att man tillåter andra sluttillstånd i det här exemplet. Entropibalans fungerar, fungerar ungefär som en energibalans. In minus ut är systemändringen. Men vi tillåter nu det här genererade, producerade entropin. Energi kan ju inte produceras. Men för reversibel process är entropin bevarad. Därför att genererad entropin är noll. Så det här är ganska likt energibalans men vi har eventuellt har en sån här term. Entropiöverföring kan ju ske via värmeöverföring. Vi har massflöde men inte arbete. Så Förut sa att värmeöverföring var definierat som energiöverföring via en temperaturskillnad. Men Nu skulle vi kunna säga energiöverföring där vi också överför entropi. Och fortfarande arbete är motsatsen. Så De mest kraftfulla koncepten här är energi och entropi. Låt mig ta ett konkret exempel där vi räknar ut någonting. Vi börjar med termikens första huvudsats per kilo. Energiändringen i systemet är värmen in minus arbetet ut. Vi antar att systemet är slutet, ingen massflöde. Vi antar att det är stationärt, det här är jämviktstillstånd. Vi har försumbar potentiell och knetsenergi, energi, så det är bara en ändring i inre energin och systemet som de här orsakar. Då kan vi flytta över och räkna ut värmeöverföringen så här. Flytta över Delta V hit. Så stoppar vi in att Delta Q var lika med TdS, Vi vet att arbetet är PDV-arbetet. Och då delar vi med T så får vi det här. Det här gäller för alla sådana här system. Men nu kan vi tillämpa det på en idealgas. Vi har sagt att för en idealgas är Du är CvDt och Pv är lika med Rt så P genom T är R genom V. Kolla det om ni inte hängde med. Och Så integrerar vi det här. Då får vi entropiändringen. Och är Cv ungefär konstant så kan vi flytta ut det här. Då behöver vi integrera 1 genom Tdt. Det är ju Ln. Vi får Ln-T2 minus Ln-T1 och det kan man skriva med logaritmlagarna så här. Samma sak här, R är konstant, vi flyttar ut, integral 1 inom V är LN. Så entropiskillnaden mellan tillstånd 1 och tillstånd 2 i en idealgas med konstant värmekapacitet är så den här förhållandevis enkla former som alltså ska fånga i princip alla värdena i tabellerna för entropierna i gasform. Men som jag sagt tidigare, det är inte alltid idealgasapproximationen gäller. Så det är en viktig formel. Men ännu viktigare är den ursprungliga tanken att Ds är Delta Q genom T. Så istället för värmeöverföring som inte är en tillståndsfunktion så har vi nu infört entropi på ett makroskopiskt sätt. Det säger tyvärr inte så mycket om vad entropi egentligen är. Det säger bara att det här är en definition. Men vad betyder det? Joule per Kelvin? Vad är det här egentligen? För att förstå lite mer om vad entropi egentligen är så måste man prata om mikroskopiskt. Och som en ledtråd där kan man säga om man bara googlar entropi så får man upp massa sådana här sidor. Manualsidor till Linux eller till Mac. Filerna entropi. Och det här är väldigt svårt att se. Vad är kopplet mellan sån här entropi som kallas informationsentropi och makroskopisk entropi? Och den ges av den mikroskopiska formen som vi har från Boltzmanns gravsten.